Elisabeth Holmgren driver Mulligt och gulligt, som säljer damkläder i alla storlekar. Flera gånger per säsong packar Elisabeth sin lilla lastbil full med kläder och åker ut på försäljningsturné. Tillsammans med maken bilar hon genom det norrländska landskapet. Från Kiruna i norr till Härnösand i söder. Och kundkretsen, den varierar, både i storlek och läge. Och det minsta jag har, det är ju då en by på 11 hushåll. Då packar jag upp hela butiken och det är klart, de kommer ju runt omkring. Det som driver Elisabeth efter 20 år bakom ratten är passionen för kläder. Och då tycker jag det är så skojigt med kläder. Och tänk den här känslan att få klä upp andra människor. De ska på bröllop och de ska på olika evenemang. Bara till vardags och få klä upp en och se en jättefin, jätteroligt är det. Elisabeth når sina kunder med egna reklamutskick som hon tagit fram med hjälp av Postens webbtjänst Reklamfixaren. Från idé till kundens brevlåda är det bara 4 enkla steg. Och eftersom allt är samlat på ett och samma ställe slipper hon blanda in olika leverantörer. Och det är någonting som jag tycker är jättebra, det är att du kan hela tiden uppdatera bilderna. Du ser ju som nu här, det är så enormt mycket färger. Jaha, men hur ser det då ut om någon månad? Men då är det ju helt annorlunda. Ja, men då kan du använda dina egna bilder. Och så skriver du precis det meddelande du vill ha. Och jag menar, du kan ju inrikta dig till byn eller vill du ta ett större område. Så. Nej, alltså med det här med reklamen, reklamfixarna, det var jättebra. Ett mycket bra påfund. Reklamfixaren hjälper tusentals företag. Med 4 enkla steg kan du snabbt nå ut till dina kunder. Välj vilken målgrupp du vill nå. Det här kan du göra direkt på sajten eller genom att ladda upp ditt eget kundregister. Utforma din reklam efter mallar och använd egna bilder eller välj reklamfixarens bildbank. Välj utdelningsdag och betala direkt med kort. Posten trycker och delar ut. Jag behöver ju inte ens gå till en brevlåda någon mer. För förut kunde jag skicka vykort. Men det har varit väldigt kostsamt och framförallt väldigt jobbigt. Och jag vet ju, man kan ju lägga in de befintliga kunderna också i det registret och fixa det också. Men så långt har jag inte kommit ännu.